redan. Jag gjorde inte med mer någonting. Så där är det. Michael vill visa mig. Här är det. Får vi ta lite med glitter. Och då behöver man fylla upp massa rakmedel, linsvätska och lite glitter om man vill ha en glittrig. Nu ska vi kolla om du får fylla här när du ska ta en sån här. Torkar det på mig? Lite glitter. Nej. Så, kolla. Nu måste vi ha... Nu kommer jag få avsnitt i mina händer. Vad ska vi redan sluta? Ska du leka med? Ska vi stoppa? Ja. Alltså nu ska ni äta middag. Är inte ni hungriga? Nej. Men det var faktiskt hjälp mat som jag har träffat en gång i mitt liv. Nej, det är 2. 4. 4, 5, 4. Träffas på riktigt. Nu är det 3. Det är Majken är men det, nej, det blir rätt. Ska vi se det då? Vad filmar du? Ingen bryr sig väl? Eller? Alltså, jag hoppas att den här kommer få typ 9 likes. Jag tror det kommer få några likes. Men jag älskar er som tittar på den här videon. Och prenumerera på samma, nej, Sia-grej som och skriv i kommentarerna om ni vill att jag ska heta ett annat.